Jag står här i Sveriges riksdag idag där jag i rollen som ordförande för riksdagens näringsutskott haft möjligheten att välkomna ungefär 100 stycken parlamentariker från dryga 30 länder inom Europa som är på plats här i Sverige idag för att vi står som värdar för en tematisk konferens kopplat till EU-ordförandeskapet på temat energi och energiförsörjning. Jag öppningstalade tidigare i förmiddags och betonade då att vi nu har en regering på plats som faktiskt värnar om kärnkraften och som vill bygga ut densamma. Gjorde tydligt för de stater som agerar annorlunda att jag tror att det är ett misstag. Denna ingången från mig och från Sveriges regering har också fått stöd under dagen från många av de stater runt om i Europa som idag gör som Sverige och ser kärnkraften som en del av lösningen i energiförsörjningen framöver och i omställningen. Får ändå tillstås att det är ärofyllt att som sverigedemokrat ha möjligheten att stå värd för en konferens av denna dignitet. Och det är viktigt att vi visar upp att vi klarar av att axla de uppdrag som nu landar på oss som en del av regeringsunderlaget.